Olha a postura. Varmt välkomna till Kviberg idag, denna blåsiga dag. Det är den 28 maj och vi har Göteborg mot Malmö. Det är Malmö som möts. Det är min första gång som jag spikar, så ha gärna lite förståelse för det, så gör vi vårt bästa idag. Bömens landsingning. Lagkaptenerna hälsar på varandra. Running backen, han springer ut på sidan. Kick off! Kick off! Kick off!
väldigt jämnt och spännande match. Så jag förväntar mig samma sak idag. Hej gubbar! Slappa inte av gubbar. Vi har gått 10 skott. Denna gången är det Mave som tar och kickar bollen. Vi får se då, vi får se då. Vi hoppar och där. För de som inte har sett innan Pavlikons fotboll så är det så att man vill ta sig offens vill ta sig 10 yards på 4 försök. Men som sagt, de har 4 försök på sig att ta sig de 10 yardsen och då får de 4 till. Och så kan man jobba sig ner för plan eller så kör man på större spel där man springer längre sträckor. Det är bra jobbat från Marvel D-line. De trycker sig igenom. Bra kraft. Det är en lång pass och han har den. Och blir tacklad av nummer 25. Ludvig Leuché. Kan hända att jag inte säger alla efternamn rätt så jag ber om ursäkt om det är i förväg. Limham är på fjärde försöket och han springer för det. Kina raden. Men det riktigt att han skulle få 4 nya. Så springer upp i mitten, följer sina blockar bra. Nummer 26 i Limhamn, Gabriel Karlsson. Och de har även fått 4 nya försök. Tog sig 10 yards. Så nu är det första och 10 yards att gå. Run!
Den heter till running backen, den var 26. Det är en flagga i spelet. Holding på Limhamn så de får backa. Det finns så många olika flaggor i amerikansk fotboll, men holding är en av dem när offensiva spelarna håller fast i de defensiva. Det får man inte lov att göra. Det betyder i detta fallet att de kör om sitt första försök. En pass med kuben, springer med den, tar utsidan och ut. Kube är nummer 8, Simon Hagenfeldt i Limhamn. Då har vi running back som ska upp i mitten, men blir tacklad av bilen. Det är snyggt. Nummer 50 var med där, William Josefsson. De är på andra försöket och har cirka 8 yards att gå. Och det är han springer och passar. Det där blir en komplik. Tredje försöket och cirka 8 att gå. Skulle man nu inte komma 10 yards på 4 försök, då ges bollen över. Och tacklar av nummer 32 i Göteborg Mavels, Noah Lenjesson. Bollen går och det är en pass ner till en så Det var nästan att Göteborg hade den där. Men nu är det dags för offens från Göteborg Mavels och defense från Limhamn. Jag försöker hitta utsidan, men där är det fint med Limhamns spelare. Det var en helt del på det, men 51 tror jag var först från Limhamn och då är det Valdemar Sonne. Thank you.
Ingemar gör sitt andra försök nu. Det är flagga på spelet. Och nästan en interception. Det andra försöket och cirka 8 att gå för Göteborg i Marvult. Och det ger det till running backen som springer. Det tacklade i mitten. Ja, nu ska vi se. 52 från Limhamn. Valdin Marie Sallesson. Det är en pass, men lite för kort. Och nu blir det nog en pant. Och det kan man göra ibland på fjärde försöket om man har långt att gå. För att motståndarlaget ska börja med bollen längre bak på planen. Alltså inte nära sitt egna målområde. Och det är en pant och den är iväg. Och den är död. Limhamn står ju ett väldigt bra läge där. De är över halva planen. Och känner de har ett springspel i sidan. Som nog har gett dem 10 nya yards. Av nummer 3 om jag inte såg fel, Isak Lundqvist. Och där springer kuben bollen själv. Och springer ut på sidan. Så det andra försöket och det är kort att gå för Limhamn Griffins. Och de springer med den upp i mitten. Men blir tacklad av nummer 7. Alexander Kronqvist. Och de springer upp i mitten. Tacklade. Precis. På gränsen till en touchdown. Nu gäller det för Marvel så att vi håller. Och han springer upp i mitten. Men det är innanför. Det är en touchdown för Limhamn Griffins. Nu kommer de ge sig på att göra ett besök till extra poängen.
Här är de laget, kom de åt en. Och de kommer nog försöka sig på en spark, en field goal kallas det. Och den gick in, så den fick de. Nej, de sprang in, men då de får få. Men du kommer upp i huvudet! Visa! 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 Och kickar den. Det är en bra kick. Och som går ut. Kom igen nu, offer! Jolar, kom igen! Då har vi på första försöket av 10 för Göteborg Marvels. Det är en bit att gå, men det kommer gå bra. Och han springer upp, hittar utsidan. Det är en flagga i spelet. Men han springer och blir tacklad vid ungefär 50-yardslinjen. Får se vad flaggan säger. Det var fasthållning från Göteborg Mavis, så det blev 10 yards bestraffning. Och spela om första. Nej, det blev nog inga 10 yards där, utan bara att spela om den. Till en running back som ska upp i mitten, men där är det stängt. Innan griper sig här och tacklad. De har 57 var först på. Det är Parsa Kaligi från Limhamn. Andra försöket och 10 går för Göteborg Marvels. Och det är en pass. Men den blir inkomplett.
Och där har vi linjespelare från Limhamn. Det är D-line som är snabba och starkare och kommer igenom O-line. Det är snyggt. Göteborg kommer och panta iväg bollen. Och stannade där. Nu är det dags för Limhamn offense att komma in och Göteborgs defense. Där får running backen upp den i mitten. Och där har vi nummer 56. Nummer 32. 56 är Lika Samuelsson. Och nummer 32 Noah Lenjesson. Kiven tar den själv. Han springer mot utsidan. Blir jagad av 77 och 25. 77 är Lukas Pontusson och 25 är Ludvig Leine. Limman är på tredje försöket och cirka 7 yards att gå. Passar iväg bollen. Det är en snygg pass. Det är fjärde försöket för Limhamn Griffins och de har cirka fortfarande. Ja, så gå. Där får running backen upp den i mitten. Ja, där stänger vi det. Nummer 32. Noah Lenjesson. Jag ber om ursäkt att jag säger vi. Jag menar dem såklart. Ja. Då är det dags för andra kvarten och vi har ett sidbyte då. Ja, det är också. Så när man kan spå på kör man ju med fyra kvartar. Så efter en kvart så byter man sidbyte. Kör man en kvart till så är det halvlek och så är det likadant nästa. Det kan vara kul att veta. Dags för Marvels första försök. 10 att gå. Han passar den. Och han fångar den. Nummer 80. Oskar Karlsson. Marvels fick 10 nya yards att gå och 4 nya försök. Och en running back order, han springer. Men han blev tacklad av en hel hög med Limhamn Griffins. 51 och 52 hade vi där. Valdemar Sonne och Valdin Sonne.
pass och han har det. Snyggt Gustav! Gå! Nummer 2, Gustav Claesson, fångade den bollen. Och Hyven springer själv, men han blir tacklad. Av nummer 51 från Limhamn, Valdemarsson. De har på fjärde försöket och de har 10 gå. Det är nog en pant. Jajamän, och bollen är iväg. Med vinden i ryggen. Det är som sagt väldigt blåsigt här på mat. På Kviberg idag. Men det är ett jobbigt läge för Limhamn. Det är tufft att starta så långt bak på sin egna planhalva. Limhamns första försök, 10 yards. Kuben behåller den, springer mot utsidan. Springer ut. Skulle det vara så att man tacklar en QB bak in i deras egna endzone eller en running back, så är det ju en safety och då får man poäng för det. Så det vill man ju inte heller. Eller försvarande vill ju såklart öppna. Andra och 10 går. Han är back upp i mitten, men där stoppar nummer 55 från Göteborg Mavels, Måns Sanglet. Men det var en flagga på spelet. Verkar som det var en offside från defens sida då, så de fick de backa. Andra försöket och han kom på utsidan, har en fart. Men där kommer nummer 2 från Göteborg. Det var nummer 26 som sprang med bollen, Gabriel Karlsson. Nummer 2 från Limhamn, Gustav Claesson. Nej, Marvels. Det är Limhamn. Första försöket på 10 yards. Han behåller och passar iväg den. Och den fångas av nummer 10 i Limhamn, Arvid Ryberg. Det var snyggt. Limhamn har fått 4 nya försök. De jobbar sig tillbaka mot halva planen här.
Snäppen är igång och de passar. Men tyvärr, lite kort. Andra försöket och tio att gå. Kiven behåller den, han följer sin plock där. Det är nummer 8, Simon Hagenfeldt från Limhamn Griffins. Tredje försöket och cirka 6 yards att gå. Han hittar och passar en lång pass. Det är en flagga på spelet. Bra jobbat, Peter! Bra jobbat! Hej! Jag tror det där kan ha varit en pass interference. Vi var med på andra försöket, 10 yards gå. Och det är en pass. Den är blockad av nummer 35. Eller, det var nog 33. Elias Friman. Vägen kommer upp i mitten. Stoppas han. Men han kommer en bra bit. Fjärde försöket. Cirka 4 yards att gå. Lite för snabbt. Och där tar Limhamn plocka upp bollen igen och springer med den. Derbyt av offensiv defense. Bollen har gått över till Mavens.
Bästa försöket för Marvels. Och vi är på 50-yards-linjen. Och en pass gick. Men inte komplett. Andra försöket är 10 gå. Och Runnerberg kommer upp i mitten. Tackla nummer 51 ner honom. Valdemar Sonne från Limhamn Griffiths. Marvels tredje försök. Fortfarande 8-7 att gå, men kuben behåller den och springer upp i mitten. Där har vi även 63 från Limhamn. Reyes Pandey. Jag skulle ändå vilja säga att det ser väldigt jämnt ut idag. Det är snygga passningar från båda lagen. Det är bra tacklingar, det är bra stopp på springspel. Så det är kul att se. Marvels fjärde försök. Fyra gå. Tar landet mitten och där stoppar. Nummer 52 som hoppar av glädje. Det är Valdin Sonder. Bollen går nu över till Limhamn Griffiths för att Göteborg inte fick. Lyckades ta bollen de 10 yards sen på 4 försök. Så då byter man att Limhamn kommer in med sitt offense och Marvels kommer in med sitt defense. Och där har vi en timeout från Göteborg och Marvels. Timeouten slut. Och det är Limhamns första försök och 10 att gå. En motion som får bollen. Han springer mot utsidan. Kommer upp. Kommer igenom. Kämpa på. Mycket bra. Förbi 10 yards, men det är 2 flaggor i spelet.
Fasthållning på Limhamn. Och 10 yards från där de startade bollen innan. Och då betyder det alltså att nu måste man ta sig både den sträcka man förlorat, de 10 yardsen, plus de andra 10 yardsen för att få 4 nya. Bollen har gått, runbacken får upp den i mitten och han kommer igenom. Kommer bra 10 yards på den där. Nummer 27 från Limhamn, Ibrahim Ali. Andra försöket och nu har de bara 10 kvar att gå. Samma running back, men denna gången så stoppar Limhamn. Nummer 55 från Marvels, Måns Sanglert. Idag är ju lite av en unik dag. Vi har 3 matcher här idag. Först U17, sen har vi herrarna och sen till slut spelar damerna också. En dag full med fotboll. Kom in nu, Limhamn! Stoppa dem! Trodde Limhamns tredje försök och 7 yards att gå. 7-8. Ger till running backen som kom upp i mitten, kom igenom. Den blev stoppad. Ja, 50 från Marvels, William Josefsson. Limhamn står, ser ut som någon ska patta. Nej, det var en fejk. Han slinker sig loss. Han springer andra hållet. Det var nummer 51 i Limhamn. Valdemar Sonne. Ska vi se, det räckte inte riktigt till. Ja, det var en fasthållning om block i ryggen från Limhamn Griffin-spelare. Men de avser det och Göteborg Marvel kör
första försöket på 10 nya yards. Vi har en pass. Det var riktat till nummer 80 i Marvel som är Oskar Karlsson. Andra försöker 10 att gå. Samma pass, men där har vi en interception av Lindberg. Bra bollen. Och springer ut. Nummer 10 från Limhamn. Arvid Rydberg. Och har man då fångat bollen, då är det Limhamns offens som går in. Och så Göteborg Marvel Stevens går in istället. Så då har man alltså vunnit över bollen typ. Emma kör första och 10. Och det är en lång pass. Och den fångas. Och den hoppas. Det ser tyvärr ut som jag har en skada på plan. Så då tar man, spelarna tar oftast ett knä då på planen. Så att våra sjukvårdare hinner fram. Och se när de går av planen. Ja, men saken var att han låg först på en halvtimme innan de lastade in det däckte. Jag fortfarande Limhamns offens minne. Och kör en pass. Oh. Och det blir en interception av Göteborg Marvels. Nummer 48 är det. Anton Landgren. Ja, det ser ut som att han är. Yeah.
Det är som sagt en väldigt spännande match. Det är ganska jämnt här, så det går fram och tillbaka och då båda lagen kämpar på. Båda lagen har hjärta på plan. Marvel tappar bollen, men lyckas säkra den. Det är timeout för Göteborg. Där är vi igång igen. Det andra. Och han har den. Men tyvärr kom han inte loss där. Det var nummer 32 från Marvels. Noah Lenjesson. Sen gick den passen. Ett tredje försöket. Och där har vi halvlek. Bra jobbat! Då tar vi och tackar för första halvleken. Nej, men det är denna som har svart. Så, välkomna tillbaka efter halvlek. Jag har fått en kompanjon här, Claes Wallenfors. Hallå allesammans. Och han ska hjälpa mig att kommentera så det inte är så ensamt. Börja med att bollen blåste av. Jajamän. Och då kan man få hjälp av en kompis som håller den åt den. Där har vi den. Nummer 48, Anton Landgren. Så kommer att göra den här kicken. Och den är iväg. Det är bra kick. Bra kick. Nu han plockar upp den. Kommer upp i mitten och där blir han tacklad. 32 och nummer 7. 32 Noah Lenjesson. Och nummer 7 Alexander Kronqvist. Ja, det var en bra kick. Nej, men det var det. Man vill ju att kicken ska gå så långt som möjligt. Och här kan man kicka i medvinden, vilket hjälper.
Nu är det Limhamns tur. Första försöket. Jajamän, 10 år. Vi har en motion. Running backen får upp den. Men där har vi 153. Micke Grandin med tacklingen. Jajamän. Andra försöket, 9 kvar typ. Ja. Han tar running backen. Bra tackling. Nummer 56, Lukas Samuelsson. Känns som lagen har tagit till efter den här halvleken. Pratat lite om träningsrummen. Sagt nu. Nu kör vi på riktigt. Nu kör vi. Det står ju väldigt jämnt i poängen. Tror det så 8-7. Precis, 8-7 första. Så det är väldigt jämnt. Så nu handlar det, vem vill detta? Och där. Snygg pass och snygga tacklingar. Ja, vi kan ju berätta också att jag kanske kommer vara lite för Marvels då, i och med att jag sitter som ordförande för klubben. Så jag ber om ursäkt redan nu för detta. Och att vi båda två nya på var speakers. Ja, det kan vi säga också, ja. Precis. Så det är fjärde försöket. Långt att gå. Cirka 6 yards. 6-7. Men det ser ut som Limhamn kommer att panta bollen. Ja. Dålig pitch. Och han tappar den. Och de har honom. Tyvärr en dålig snap av Limhamn. Nummer 48 var det där. Från Göteborg Mavis. Anton Landgren. Det var en flagga på försöket offside. 5 yards. Så blir det att spela om fjärde försöket. Limhamn gjorde ju en snygg fake innan. Just det, precis. Får vi se om de testar det igen eller om det kommer en punt. Dålig snap igen. Men bollen är iväg. Det är dags för Marvels offens. Precis. Och vem är det som är quarterback för Marvels? Det är, nu ska vi se. Jag dubbelcheckar med tröjnumret innan jag säger det. Ja, definitivt. Nummer 15. Vad är det? Nummer 15, sa du. Albin Hagberg då. Jajamän. Och han har väl även en bror, Emil Hagberg, som spelar i Marvels också. Ja. Nu ska vi se, andra försöket. 10 att gå. Han tar den själv och springer och tar sig loss. Utsidan. Hela vägen. Det är nog en first down där för Marvels. Och då innebär det ju att man får 4 när jag försöker ta sig de här 10 yardsen. Precis.
Där fick running backen den. Där hade du tre Limhamn-spelare som var på honom direkt. Och då tappade nog Marvels någon yard där. Det var bra försvar från Limhamn. Mycket bra. Där har vi en kort pass. Oh, nästan en interception. Vi ser när vi snackar ihop sig inför nästa spel. Tredje försöket är det nu. Eller vad går? Där kommer springspelaren och tappar tyvärr bollen. Det är en fumble. Och Limhamn tar den. Och det betyder då att bollen byter ägare och Limhamns offens kommer in istället och har sitt första försök med 10 kvar. Precis. Runbacker på det. Ja, men det är flagga på spelet. Flagga på spelet. Kan också säga det att Simon Hagenfeldt är QB i Limhamn. Ja. Och vinden friskar i lite här, så det är lite jobbigt för Limhamn att spela motvind just nu. Ska vi se vad flaggan var. Okej, så det var två flaggor, fasthållning och ligger block in the back för Limhamn, vilket ger 10 yards bakåt. Precis. Så nu har de cirka 20 yards att ta sig för 4-9. Kommer upp i mitten. Spring ut i utsidan. Där har vi. Det är Gabriel Karlsson som får bollen igen. Nummer 24 i Limhamn, Liam Brink, som stoppar honom. Ja, Gabriel Karlsson har haft en bra quarter så här långt. Ska vi se om han får bollen igen eller om det blir ett passspel för att komma närmare de här 10 yardsen som är kvar. Precis, Limhamn har ju haft väldigt bra passar också. Och en hög snap, men det blir en running back igen. Nummer 27, Ibrahim Kai Ali. Det stoppar av nummer 56, Lucas Samuelsson från Marvels. Det är väldigt jämnat. Ja, det är väldigt jämnat. Mycket spel på mitt plan. Båda har bra passar, bra springspel, bra linje liksom. Ja, och båda defensen spelar väldigt bra. Tar ut varandra lite grann. Och en hög snap igen. Och det är Gabriel Karlsson igen som tar bollen och blir stoppad precis innan 10 yards.
Låter som det kommer bli en pant. Yes. Ja, skadad spelare nummer 71. Så det är skadet här man verkar som. Det är Gustav Rydgren i Limhamn som haltar av planen. Vi ser sent byte Limhamn. Där har vi fejken. Fejken till 58. Och de tar de två yarden som behöver. Och mycket mer. Och han blev stoppad. Så nummer 58, Theodor van Luteren. Springer nästan 30 yards. Nummer 25, Ludvig Leijon. Och stoppar. Liten incident på sidan där med kedjan som nästan fällde en Limhamn-spelare. Nej, det vill man ju inte. Nej, det är ju dåligt om funktionärerna skadar spelarna. Det får vi hålla med om. Ja. Och det är en... En pitch! Pitch till nummer 26 igen, Gabriel Karlsson. Och han tar 5-6 års till. Är det väldigt nära. Är det väldigt nära. De kanske är 4-5 yards ut från där vi står. Vi ser här som defense är det ju, det är svårt. När det är så kort de behöver springa för att få in den. Precis, så det blir nog antagligen springspel, hög pitch. Och han tappar bollen. Det blir en fumble Marvels recovery där. Väldigt bra av Marvels försvar igen. Nummer 77, Lukas Pontusson. Ja, så det är Marvels offense igen. Hur är det egentligen? Hur får quarterbacken reda på vad de ska spela för spel? Eller är det han som bestämmer det helt själv? Du som är lite mer insats av det. Du brukar få det av att du har en connection med coachen då. Mm. Antingen vissa coacher gillar att visa nummer med fingrarna. Ja. Andra springer du ut och får det sagt till dig. Ja. Jag har även sett Tysklands damlag. De visar med stora siffror. Och där är en sack bakåt. Ja, det blev en kort överlämning och kanske en eller två yards förlust på det spelet. Ja, vad sa du där? Tysklands damlag. De hade stora lappar. Ja, okej. Okay. Yeah. Så då visste hela laget. Ja. Kunde alla ha samma risk coach. Det var väldigt nytt. Det jag faktiskt hade det sett. Det var problem om de andra lär sig de lapparna. Då vet de vilka spel som ska komma. Så är det ju. Så är det nummer 15 igen som ett passspel. Tyvärr incomplete för Marvels. Bra försvar för nummer 24 i Limhamn. Samuel Nielsen. Det är så, man vill ju inte riskera att de tacklar QB eller running back bakåt. För då är det en safety. Just det, då väldigt nära en sån här. Ja. Det är tredje försöket och det är ganska långt att gå. 13, 14. Vi vill se vad de gör. QB tar det själv. Passspel. Och han passar. Tyvärr incomplete. Med bra täckning där från Limhamn. Det är svårt att hitta luckorna för passspel när de har så bra corners och safeties. Jo, men verkligen.
såg jag inte. Det var en flagga på Lindhamn, men jag såg inte riktigt vad han visade. Roughing the passer. Roughing the passer, okej. Okay. Var det? Ja, det var ett sen pass där, så att tacklingen kommer lite sent på quarterbacken. Så det gör att det är fyra nya försök för Marvel, så tidigt att gå. Och det är ett passspel som Lindholm plockar upp. Men Lindholms D-line är snabbt igenom. Ja, och får en sack på Marvels quarterback där. Nu kommer solen fram också. Det hjälper i vinden. Det är lite kallt. Både på läktaren och på planen. Ja. Nu ser jag, han står. Nog pasta. Kort och pass. Han, oh! En nästa drop från nummer 90 i Marvels Måns Önnemark. På en relativt bra passning. Kunde ha blivit något. Var ganska ren där. Ja. Ska vi se, tredje försöket och långt att gå. Ja, kommer en lång passning, men ja, det är... Där hade vi ingen. Då är det fjärde försöket och smällig pant. Ja, jag skulle gissa på att det blir en pant. Ja. I och med att de är så pass nära sin egen ensam så känns det som ett bra alternativ. Timeout som de missar. Men det var en snygg pant. Tyvärr, i och med att det var så bra pant. Men de får göra om den en gång till. Det var timeout. Och det är okej. Okay. Panten går out of bounds och rör vid 50:e yardlinjen, så att säga. Ja. Vi har haft 2 interception. Ja. En för varje lag. Precis. Så man vet ju inte vad som händer riktigt. Nej. Allt kan hända denna matchen. Ja, det böljar verkligen fram och tillbaka. Ja. Så kan jag känna i alla fall när det är så jämnt på en match att det är väldigt nerve-wracking. Ja, men det kan man ju tycka, att vad som helst ska hända, och det är väldigt jämnt både poängmässigt och spelmässigt. Ja. Här kommer running backen. Och där har vi. Carson, men han tar sig loss. Och han kommer loss hela vägen. Men där har vi en tackling. Så blir det en tackling för Marvels IFS nummer 25. Liam Brink. Nej, Ludvig Leine. Som lyckas få ner honom. I sista sekunden innan han kunde break free mot en sån. Som sagt, det är spännande. Yep. Det är spännande. Ska vi se, nu lämnar den till Karlsson igen. Han har varit superhet här i tredje kvarten. Ja, väldigt snabb, explosiv. Men det blev pass. Passningsspel, kort, och han får inte riktigt tag i bollen, även fast han är helt ren. Det var... Ja, det var nära. Numret där. Nummer 2 fick den passen. Har vi inte på vår lista?
Nej, tyvärr har vi inte namn, men det var nummer två. Ja. Se nästa spel här. Överlämning till 27. Springer upp i mitten. Och stoppas av nummer 50 i Malmöts. William Josefsson. Det är också 10 nya. 4 nya försök. 10 nya yards. Det var igen då Ibrahim Sheikh Ali som sprang med bollen för Limhamn. Slut på tredje kvarten. Ja, superspännande som sagt. Det böljar fram och tillbaka. Mycket spel på mitt plan. Marvis hade ett fantastiskt stopp nere vid nära Enzon. Ja. Som gjorde att matchen fortfarande är 8-7 till Marvels då. Nej, och det är inte lång tid kvar nu. Fast mycket kan ändra på en kvart. Mycket kan ändra på en kvart. Sista två minuterna är ju väldigt utslagsgivande i såna här jämna matcher oftast. Ja. Och då är det då Marvel som kommer behöva spela i motvinden här i sista kvarten. Vi har nummer 55 i Marvel som driver på sitt defense, Måns Sanglert. Det är också viktigt. Hålla alla peppade. Precis. Vänta på att Kirian ska komma i ordning. Spring upp i mitten, kom och igenom. Det är Sheikh Ali igen. Som har två väldigt bra running backs i Limhamn 26 och 27. Som de använder mycket. Verkligen, och vi kör byta här. De var 53, Mikael Grandin kom in. Av 26 och 27 under backfield igen där för quarterbacken nummer 8. Vi ser vem som får den. Nummer 27. 27 igen. Men där har vi. Men bra stopp av Marvels. Och där tappades sin sko. Det händer lätt. Tredje försöket, men det är kort att gå. Nummer 26 igen, Karlsson tar sig igenom, inte hela vägen fram. Men nog tillräckligt. Med 4-9. Precis. Nu har det verkligen så. Väldigt nära för Limhamn nu. Nu ser vad de gör, de lämnar över bollen igen. Ja, nummer 26, Karlsson igen. Stoppar de det. Det är kort, de är korta. Det är precis på linjen nu. Precis. Ska vi se, samma Karlsson igen. De håller. Nej, det är tyvärr en touchdown för Limhamn. Bra jobbat från deras sida. Och nummer 26 är väldigt dominerande Karlsson. Och han får även göra touchdownen. Ja, nu ska de göra ett extra poängförsök. Ja, hur funkar det där? Sparkar så man eller springer man in? Du kan välja, ja. Så det är olika. Om jag inte är helt fel på mig så en sparka en poäng, men så springer in eller två. Precis, nu ska vi se vad de gör här. Det ser ut som de kommer springa möjligtvis. Stoppar vi denna, Marvel?
the run, mister! Nej, de kommer nog sparka. Ser ut som det. Och det gör de, och den är deflektad. Snyggt med handen. En miss på defense från Marvels. Kom igen nu Marvel, vi kör det här! Men det betyder att det står 12-8 till Limhamn. Eller 13-8 till Limhamn. 13! 13-8. Det är dags att kicka av för Limhamn. Solen igen, då blir det lite varmare igen. Härligt. Ja, vi får ändå hoppas att fina vädret håller i sig hela dagen. Det är många matcher idag. Ja, precis. Så vi har även herrlaget och damlaget som kommer spela under eftermiddag kvällen. Precis, och de kommer gå och screama på samma ställe som vi är nu, Svet Replay, Göteborg Marvels. Ska vi se om bollen håller sig på tiden den här gången. Verkar så. Här kommer kickoffen. Det är bra spark. Kom igen! Så har den. Söker hitta utsidan. Där är Limhamn. Det blir 10-12 yard på den kicken. Stoppade strax innan sin 70 yard. Åtta minuter kvar, tyckte jag hörde. Ja. Så åtta minuter på sig att ta igen det här underläget från Malmö sida. Hade han sett, kollat där. Kort pass som tyvärr inte går fram. Som sagt, vi ber om ursäkt igen för att vi är lite partiska på den här kanalen, men ni får leva med det helt enkelt. Ja, vi har vårt bästa. Limhamn spelar väldigt bra. Det gör de verkligen, det gör de verkligen. De har ju två running backs som är fantastiska i sitt offens, och defenset håller Marvels till ganska korta spel hela tiden. Där har vi 2-3 yards till. Nummer 52 och nummer 24 från Limhamn har den. Så det är Samuel Nilsson, nummer 24. 52 är Valdinsson. För helvete! Aggressivitet! Kom igen! Nummer 55 från Marvel som har på sitt offense också. Härligt att se. Har vi pass? Väldigt nära interception. Från Limhamns sida av... Ja, nummer 2 igen. Men vi har inte namnet på honom. Nej. Men nummer 2 från Limhamn. Nu är det fjärde försöket. 10 att gå. Och då kommer en punt, verkar det som. Bra punt. Bra punt mot vinden. Landar på 48 när linjen. Något jag alltid tyckt med Limhamn är att de är väldigt bra på att ändra. Mm. När de märker att något inte funkar, då löser de det med deras damlag. Mm. Så det måste jag ändå ge dem. Definitivt. Känns som att de hittar ett sätt att stoppa vårt offense, ja, från Marvels. Ja, det blir inga långa spel från Marvels sida, utan det är Limhamn väldigt tajt och bra försvar.
ska vi se vad de gör här nu. De har ju matat bollen till sina running backs en stund nu. Ska vi se om de fortsätter med det eller inte. Det är running back nummer 27 igen. Sheikh Ali som har bollen och får 5-6 yards. Och det är lite så man kan jobba med running backs. Det räcker att de tar 4 yards per gång. Precis. Det är väldigt effektivt när man får sådana korta springspel hela tiden och kan flytta kedjan. Ja, precis. Ska vi se, nu byter de positioner. Karlsson och Sheikh Ali. Får vi se. Karlsson den här gången. Och där hade vi nästan en spelare igenom. Och där kommer flagga på det spelet. Vi får se vad den är. Ska vi se vad den är för någonting. Kändes som nästan var innan spelet, om det var någon formationsfel eller vad kan det vara. Nej, det är en holding på offense. Så de tappar 10 yards och fortsatt vad andra försöker på. Jajamän. Det är ju väldigt lätt att göra holding. Ja, det är ju det. Alltså, det är lätt att personen i fråga kommer runt den och att man håller i den istället för att man blockerar. Ja, precis. Det är också väldigt dragvänliga tröjor vi har. Ja, men precis. De är lätta att hålla tag i. Även axelskydd och så vidare. Det är ju som man vill hålla i dem. Bra hålla i dem. Han ger det till running backen. Nej. Han är en fake på bortsidan. Och en pass på gick det. Gick nästan hem. Bra fake till och med. Sara gick bet på den. Ja. Inte ens Mavis gick bet på den. Det var bara jag som stod här. Man får ju inte tackla folk som inte har boll i vanliga fall. Men om de fejkar, då får du lov att tackla dem. Aha. Så länge du tror de har bollen. Eller ja, de lossas. Precis. Lite kul info. Men det är ganska ren matchen då. Inte speciellt mycket fouls och en del holdings och så vidare. Men annars så spelar de väldigt rent. Ja, det gör de. Här kommer upp i mitten igen. Och det är nummer 27 igen. Det är springspel och där får ni ner på. Och snygga blockar. Mycket bra block. Och det är 27. 27, ja 27-28 yards kanske. Ja. Det var nummer 27 som sprang. Ja, det var nummer 27 som sprang Sheikh Ali. Också. Just det, Sheikh Ali igen. Det är han och Karlsson som alternerar där. Fast det var... Det var tyvärr en flagga på det fina försöket. Och jag såg inte vad det var, men jag gissade att det var en holding igen. Markerar tillbaka 10 år till. Och spela om andra försöket också. Eller tredje. Och 20 år att gå. Går hela vägen på utsidan. Oj, där har vi 15. Men de klarar sig. Var lite putt efter han hade sprungit ut där kvarverket. Men de klarar sig på det. Det är ju svårt att stoppa när alla springer så snabbt man kan. Precis. Man ska ju försöka undvika att putta efter. Han har en liten sko men ingen flagga. De är 2 yards kort för 4 nya försök. Limmen här.
Då har de två spelare in i backfield igen. Och det är samma Karlsson och Sheikh Ali. Sheikh Ali sätter över den rakt upp i mitten. Och får fortsätta slag och plocka upp första. Och det är, då har vi fyra nya försök. Ja, för det som har kommit in lite sent så står det alltså 12-8 till Dimma. 13-8, förlåt, 13-8. Leder till running back. Och där har vi Karlsson, och det är bra block från Marvels. Noah Lengson kommer igenom. 4 minuter! Vilar! Noah Lengson, precis. Bra tackling där. Ber också om ursäkt för alla efternamn jag sagt fel. Alexander! I förväg. Springspel i mitten, men ser ut som jag har en skada på plan. Ja, skada timeout. Ja, då kan vi titta på lite andra saker. Hur många domare är det till exempel? Ska vi se? Är det fem? Vad gör de olika, vet du det så? Ja, du har ju linjedomarna. Ja. De står på sidorna. Ja. Kollar när spel går och offside och sånt. Ja. Sen har du ju huvuddomare, där han är vid keps. Just det. Sen har du en till domare. Men exakt vad han heter är jag osäker på. Ja, men det jag kollar lite desperat omkring mig om det är någon annan som vet. Ja, det är dagens krigare. Ja, de springer ändå tre matcher. De andra lagen har ju bara en match. Precis, de behöver bara springa en gång. Och det var 55, han verkar okej efter den smällen. Ja, kan ju vara att man förlorar luften. Precis. Sånt känns ju. Det är ju Marvels krigare på försvaret där och Sanglet som verkligen är med på både försvar och anfall. Ja. Vi ska se en liknande uppställning igen. Kuben behåller den. Men han blir farliga. Tacklad på 32. Roa Lenjesson. Yeah. Bra tacklingar på de här senaste spelen. Ja, låga. Ja, ta fötterna på dem. Det är Simon Hagenfeldt då som är QB för Dimma. Och förståeligt nog så är det inte så mycket passspel åt det här hållet för att det är i motvänden av Dimma. Så det blir mer spelspel än att QB har det själv. Vi ska se, men han passar för det. Och han fångar den till nummer 16. Nummer 16 far. Bra spel. Jättebra. Snygg boll och bra fångst. Och bra tacklat.
Men det var deras fjärde. De har lagt på Marvels offens att gå in. Ja, så vi kommer till hela vägen där ändå. Så vi kanske därför chansar lite mot vad som går på den här hela vägen. Pass och han fångar den. Bra tacklat. Är det du? Nummer två igen. Vi skulle haft namnet på honom, så han har spelat väldigt bra. Ja. Pekka och han är på plats. Följer sig på spelare. Vi ska se vad Hagberg gör. Han klappar igång sitt offens. Får bollen där, springer själv. Han blir stoppad av 33. Eller 53. 24. Ja, lite här. Nummer 24, Samuel Nilsson. Så det är tredje försöket. 8 yards att gå, 8-9. Det är deras D-line som kom igenom. Och då laddar Marvels framförallt istället. Eller var det fjärde? Nej, detta är fjärde. Time out för Limhamn. Nej, det är nog inte långt kvar på matchen heller. Nej, jag tror inte det heller. De har inte indikerat 2-minute warning än, tror jag inte i alla fall. Så det är lite mer än 2 minuter. Och varför tar det då så lång tid att spela de sista 2 minuterna? Det beror ju på. Är det passar så stoppar man ju klockan. Precis. Så om man inte fångar bollen på pass så stoppas klockan. Och även när man springer utanför planen så stoppas klockan. Så därför kan de sista 2 minuterna, så är det ofta många timeouts som de sista 2 minuterna för att få det sista av sina spelare. Därför kan det gå lite längre tid de sista 2 minuterna. Här kommer en lång passning. Den är en vanlig pass. Åh, men han har den! Och han tar sig loss! Han klarar sig för 4 försök där. 80 Oskar Karlsson fångar bollen. Det var snyggt. Ja, definitivt. Och de fick 4-9. Precis, 4-9 försök. Svårt att kasta bollen i motvinden, men de lyckas få fram den ändå. Jag ska försöka hålla min ljudnivå också på samma. Jag kände jag blev lite exalterad när han fångade den bollen. Det får man bli. Vi får se, 4 nya försök. Det kommer ett... Hagberg blir uppslutad igen. Säkert på nästan 8 yards skulle jag säga. Av nummer 58. Theodor ja. Van Lintern. Lintären. Från Limhamn. Olan har problem.
från Marvels sida med att Limhamn-spelarna kommer igenom. Ja. Ska vi se, lite avbrott i spelet här. Det är timeout. Timeout, ja. Nej, spännande. Ett mål kan avgöra nu. Väldigt avgörande. Det kan vara ett spel som avgör. Bara kommer oss. 16-17 då. Mål snabb. Räknas den? Och det känns som det är en catch-up. Det var ett tag sista timeout och passen räknas. Ja, så har de 9 och ungefär, eller 8 år kanske. Ja, de har 3:e försöket. 8 gånger. Kollade vi vem som fångade? Ja, det var nummer 8 igen tror jag. Oskar Karlsson. Om jag såg rätt. Nu var han på andra sidan istället, så de växlar lite var sina Wernerbergsskor någonstans. Ja. Det är låg snap som bakåt. Låg bakåt. Väldigt långt att gå. Spring tillbaka snabbt för att få iväg snappen. Och där var matchen slut. Det slutade med 13-8. Till Limhamn då. Så bra jobbat från båda sidorna. Jämn match som avgörs ganska mycket av de två running backsen i Limhamn. Nummer 27 och nummer 26 då. Sheikh Ali och Karlsson. Ja. Ställer lagen upp sig här för att tacka efter matchen. Ja, härligt, härligt bra match. Jämt. Jättebra match. I solskenet. Och nu väntar vi på nästa match som är herrarna klockan 2, va? Ja. Så får vi se vad vi kan bjuda upp till där helt enkelt. Ja, herrarna hoppas ju på sin första vinst. Precis, precis. Och det får vi hoppas att det blir med hjälp av hemmapubliken. Precis. Lite Göteborgs energi. Så ska du nog gå hem. Precis, det tror jag också. Men ska vi tacka så mycket för nu. Och så ses vi igen klockan 2. Ja. Så vi tackar, ja, så jättemycket. Tack så mycket. Yes. Hörs vi om någon timme eller så. Ha det bra. Ja, vi, hej. Ja, det kommer vi också göra. Skälla bort.